Hej, jag heter Elvira Lander och det är jag som kommer hålla kursen i stand-up. Jag har hållit på med stand-up i 5-6 år nu, någonting. Det är jätteroligt och på kursen kommer vi gå igenom hur man skriver skämt, vad som är lingot i branschen, vad man kan tänka på. Vi kommer ha kul, det är det. Basically, vi kommer ha kul. Om du är intresserad av att stå på scenen, dra skämt eller bara typ vara bekvämare på scenen, så tycker jag att du ska anmäla dig till den här kursen. Vad finns det mer? Vad ska vi säga? Det kommer bli svinkul. Ni kommer få massa nya tekniker. Ja, jag hoppas att vi ses i november. Hej då!